Ja, nu sitter alltså jag här med Tobias Lindberg och... Ja, vad fan, Tobbe, kan du inte sjunga en trudelutt? Jo, fan, det kan jag göra. Leende guldbruna ögon och jag förälskat mig. I see your boobies and I wanna screw. Big boob. Big boob. Ja, ja, du klämde in lite så här glam metal, typ 80-tals metal där. Efter lite dansband, Sven Ingvars eller vad det nu kan vara. Hur kommer det sig att du lyssnar på två så olika musikstilar? Ja, det är ju så när man går fordon, vet du. Då hör man all jävla skit där nere i fordonshallen. Det är så här ragga sving, vet du. Och lite sånt. Det är alltså vad det är, skit. Ja, fan. Jag hatar dansband. Det är så äckligt. Det petar på en och så. Fysisk kroppskontakt, eller? Nej, fan, det är typ, du vet, sån här jävla tangodans, så här gubbar som står tätt varann och tallar på varann, skulle jag tro. Okej. Ja, det är ju väldigt manligt, minst sagt. Gör tjejerna på fordon så också, eller? Nej, de gör så här. Jag förstår. Faktum är att jag blir lite avis, va? Och känner att både träteknik och fordon skulle nog kunna passa mig, DJ Wacke, lite bättre än media då, va? Men i alla fall, för att komma till saken då. Så du, Tobbe, du spelar ju gitarr. Du är ju lokal rockstjärna här. Vad har du spelat i för olika band under åren du har spelat? Jag har mitt första band då. Det var Headwind. Jävla vad king det var. Fast det gick inte så bra då. Så jag fimpade dem. Men sen blev det ju då lite andra snubbar. Och sen så lirade jag med några andra igen. Men då fimpade de. Sen var det en liten tid där utan då. Sen blev det Devastation, vet du. Fan, vilket jävla king metal sound det blev, vet du. Vi bara kom in där och bara jagga loss, vet du. Och så bara... Det var fan. Ja. Sen blev det ju inte mer där än efter ett år då, och jag satsade på lite mer på hårdrocken där och så. Det var ju jävla king faktiskt. Men just de här Devastation har jag hört talas om. Det är väl de här killarna som alltid har varit så sexiga, deras medlemmar, riktiga sådana här söta pojkar som har många flickor efter sig. Eller hade ni mycket tjejer, eller var det inga alls, eller? Ja, och fan, efter giggen där, vet du, då var det ju mycket brudar. Det var ju liksom att vraka och välja. Det var liksom jävligt king. Lite äkta rock'n'roll då, det bara välja och vraka. Ja, fan, säger man som så här. Alla var ju inte supersnygga, men efter lite rock'n'roll-vatten, då går allt ner. Jag förstår, Tobbe, du låter som en riktig blivande rockstjärna. Du har det i blodet, tror jag. Vad spelar du i för band nu och vad är ert mål så här långt? Just nu då så spelar jag ett namn, ett band som heter The Fuckers. Och vi ska lira lite hårdrock och metal. Så det kommer bli jävligt king igen. Ja, Tobbe, du och jag känner ju varann. Tobbe och Wacke här var vi som för övrigt var Netto Gangsters på skolans julavslutning nu i december. Och ja, för er som antingen skolkade på julavslutningen eller faktiskt vill veta någonting om det så kallade bandet, vilket ingen garanterat vill, men ja, du kan ju berätta lite om vad Netto Gangsters var för något i alla fall. Ja, Netto Gangsters, det är ju typ hänga utanför Netto och köpa upp sig på en grillad korv i bröd, vet du, utanför mojen där. Och där skulle vi göra lite musik på då, fan.
och det blir jävligt king. Fast avslutningen gick inte så bra första låten där då, men det är ju inte så mycket att sörja. Och sen andra låten då, Are You Ready? Fan vad gött det var. Det var känsla, bara gå upp och kicka ass med guran. Ja, det måste jag säga själv att det var väldigt kul. Och för övrigt så kommer Netto Gangsters tillbaks nu på sommaravslutningen, är det meningen i alla fall. Så vi får se vad det blir för terror ni i skolan utsätts för då. Men om vi ska ta lite snabbfrågor då till dig, Tobbe, så svarar du helt enkelt bara vilket av alternativen du föredrar. Så om vi börjar med snus eller cigaretter? Snus, utan tvekan. Pamela Anderson eller Kelly Bundy? Pamela, helt klart. Ja, nu håller jag inte riktigt med dig, ja, Tobbe. Men ja, alla har sin egen åsikt. Och om vi pratar svenska bilar, är det Volvo eller Saab som gäller då? Saab. Varför då? Saab, för att de är coola. Wow. Vad vill du helst ha för gitarr? En Les Paul eller en Stratocaster som Jimi Hendrix? Jag skulle nog hellre ta en Gibson Les Paul, för jag hade Scott Gorham och han är min förebild. Men då tackar vi dig, Tobbe, för att du tog dig äran att gå ända från kaféet och upp hit till mediekorridoren för att medverka i denna intervju. Något du vill säga till skolan? Ah, jag tycker det är bara jävla gött king folk som går här. Keep on rock, heavy metal. Och vi säger samma sak härifrån mediekorridoren. Rock on, Viskastrand. Ciao!